emigration to North America was greater from Varmland than from other provinces in Sweden. More than 100,000 people emigrated from Varmland, and some parishes were almost drained of hard-working, creative, and active people. One example is the small parish of Lekvatnet on the Norwegian border, which had an average annual population of 1,100 people during the years of emigration. More than 800 people emigrated from this area. Nearly 6,000 emigrants came from Sunne, and the same number left Karlskoga. This large-scale emigration created strong bonds between Varmland and areas in America with a strong Swedish influence. In these American communities, there were not only relatives and friends, but also people's children, as well as their neighbors' offspring. And many of them settled in the state of Minnesota, which is the most Swedish state. And I believe that Varmland had more people percentage-wise that came from this province to the U.S. than any other province in Sweden. Nearly 100 years after the early years of mass emigration, the issue of strengthening and developing these bonds was raised. The result is the Varmland Gift, which was dedicated to the American-Swedish Institute in 1952. There was one enthusiastic person behind this effort, Sigurd Gustafsson. Tanken på Värmlandsgåvan föddes när min far ungefär 1950 inbjöd dåvarande generalkonsuln i Minneapolis, Carl Fredrik Hellström, till en Sverige-Amerikadag som Värmlands hembygdsförbund då skulle hålla. Man ville ha någon som talade. Då såg han lite fundersam ut och så sa han till min far: det är nog bra med fester, men det går fort över och sen är det inte mycket mer. Om ni visste vad svenska amerikaner känner för er här hemma i Sverige, då skulle ni nog försöka göra någonting mer. Och det där tog min far fasta på, och det var begynnelsen till det som så småningom blev Värmlandsgåvan. Och Värmlandsgåvan skulle då vara en gåva från hela Värmland. Och därför så kontaktades samtliga socknar, nära 100 stycken i Värmland, och man tillfrågade dem om de kunde till en gåva som skulle gå till Svenska Amerika skänka något som var typiskt för den bygd som de representerade. En förfrågan gick ut, och det blev så småningom, efter mycket ringande och brevskrivande, så blev det en 100% uppslutning från Värmland. Det var mycket som var specialgjort för denna gåva. Det var mycket vävnader, mycket bonader, mycket hantverk, och allt ställdes i ordning för gåvan. Så det var ju en fantastisk insats, där bland annat då Värmlands hemslöjd gjorde en stor insats. Textile artist Ethel Halvar Andersson worked for Varmland's Handicrafts Cooperative when the Varmland Gift was created. She is the only surviving member of those present from Varmland at the dedication in Minneapolis in 1952. Och då fick jag i uppdrag att fara ut till olika, för socknar jag visste inte vad de skulle hitta på. Och ibland så hade de någon kopia på någon bibel, eller och från ett ställe så kom det en trasmatta ifrån Köla, och där kom, men en del visste inte vad de skulle hitta på, och då fick jag fara ut och jag läste kommunernas historia och från Grava om vikingarna som hade kommit dit, och Hammarö, och i Borgvik så tittade jag på kyrkan då, den fina kyrkan, och gjorde vävar som vi vävde då. Det var nog ett par år i förväg, skulle jag tro att det var 1950 vi började och göra saker. When all items had been produced, the entire Varmland Gift was put on display at Varmland's museum before being shipped to Minneapolis. Jag vet bara att det var 18 låror som kom iväg med alla dessa, och det skeppades över. Och så skulle alltså landshövdingen och fru Westling och så Helga Görling, de var bjudna på resa. Och Sigurd Gustafsson, han kunde inte komma ifrån då och åka båt så länge, utan han fick flyga över till den där utställningen.
Must have been quite a day, I think, in 1952 when the delegation headed by Governor Wessling came here. A little more than 450 items, ranging, from church and religious materials to genealogy records to a rocking horse to textile pieces, and presented to this museum. It must have been a very remarkable day. A delegation, under leadership of Governor Axel Westling, traveled to the U.S. to present the Varmland Gift to the American-Swedish Institute. There was a discussion in Swedish national newspapers following the dedication in Minneapolis, questioning the value and significance of the Varmland Gift. Critics said that the objects were reminders of a time when Sweden was a poor and undeveloped country. Today, 50 years later, there is probably a different opinion. The Varmland Gift is the largest collection of handicrafts and objects of daily life representing all the parishes in the province. For example, there are products from businesses that no longer exist, like bottles from the glass factories in the western part of Varmland. Those bonds of friendship were certainly strong at the time, and I think this gift has made them even stronger, and it continues to be a part of the display permanently here at the Institute. Efter Värmlandsgåvan hade överlämnats, det var ju dåvarande landshövding Axel Westling som var chef för den delegation som överlämnade gåvan i Minneapolis. När de sen kom hem så ville man göra någonting här hemma. Och då redan året därpå, 1953, så restes Stamfrännemonumentet uppe i Rottneros. Det är ju till för egentligen för både de som har flyttat in till Värmland och de som har flyttat ut. Det står ju så här på socken: till hugfästandet av sambandet mellan stamfränder Östanhavs och Västanhavs. Och det är också en liten symbol i den örn som finns uppe på Stamfrännemonumentet. Man vet inte om den håller på att landa eller om man håller på att lyfter. The people here in Varmland got the idea to go around and do research on people who had come from Varmland to the United States, and now out of that has grown the Kinship Center, and it's the oldest immigrant research center in Sweden, and it's a great place for people to do research on their families back here in Sweden. Och det som var grundarna, det var Värmlands hembygdsförbund och Logen Karlstad utav Vasaorden av Amerika. The Kinship Center in Karlstad has a wonderful database and lots of research materials that can be used to trace family trees, and very knowledgeable people to help out in that process. Emigrantregistret har ju också då utvecklats och har egentligen två stora syften. Det ena syftet är ju att samla material kring emigrationen. Det andra är att se till att kontakter mellan anförvanter på båda sidor Atlanten hålls levande. Och att vi gör detta är en utmärkt bas för framtida utbyte gällande studentutbyte, turism, näringslivsutbyte med mera med mera. Kinship Center in Karlstad and the American-Swedish Institute have had a relationship that goes back to the beginning with the Varmland Gift, and we are in the process of building on that relationship so that in the future we can have an even stronger way to trace family genealogy and heritage here in Varmland.